Tjena, Jörgen Sundqvist här. Kan jag meddela att 29 är klar. Teamet har jobbat väldigt hårt för att lösa rättigheterna till Fredde P. Och Fredde P är en erfaren hårdjobbare och väldigt lurig spelare som teamet kommer att ha en väldigt nytta av i vinter. Så jag vill gratulera teamet till att ni har lyckats löst Fredde P. Vem vet, vi kanske syns på höga i vinter. Lycka till!